Hej och välkommen tillbaka till Storytime. Jag tog en liten paus förra söndagen, men nu är jag tillbaka med en ny miniserie. Jag vet inte om det kommer bli 2 videos av den här serien eller om det kommer bli 3. Vi får se hur mycket jag hinner med i varje video av serien. Jag vill bara påminna er om att jättegärna gilla videon, kommentera gärna någonting och prenumerera på kanalen framförallt. Men nu så ska vi sätta igång. Den här serien heter Jag bor hos en familj i Japan och någonting är väldigt fel här. Mitt namn är Finn och när jag växte upp var jag alltid den tystlåtna. Jag gjorde min egen grej, men trots det så hade jag alltid en fast vängrupp. Ingen av oss var populär, men ingen var utstött heller. Jag tog det här med mig till college och det var där jag faktiskt insåg att det fanns en del av mitt liv jag verkligen hade saknat. Vännerna jag fick där hade ett överflöd av galna historier och berättelser de hade upplevt, och sakerna de berättade kunde få hela rummet att tystna och bara lyssna. Men framförallt så hade Lexi en hel del stories. Hon hade rest runt världen och mest för sig själv, vilket hade fått henne att träffa massa intressanta människor och se extremt vackra platser runt om i världen. Jag ville uppleva vad hon hade upplevt, men var det för bortom min bekvämlighet? Ja, det var det absolut. Men det är där, bortom bekvämligheten, man faktiskt växer som person, eller hur? Så när vi gick ut college så frågade jag Lexi om tips om hur jag skulle arrangera en egen soloresa runt världen. Jag ville backpacka och bo med värdfamiljer eller på hostels, precis som hon hade gjort. Hon frågade direkt vart jag skulle vilja resa och vi började prata om mina möjligheter. Efter en stund kom vi fram till att jag borde resa runt i Asien. Det var någonstans jag aldrig hade varit tidigare i mitt liv. Och de hade så annorlunda kulturer från vad vi hade i mitt hemland. Och många olika länder och städer i Asien är så annorlunda från varandra. Och det intresserade mig extremt mycket. Jag älskade sättet som Lexi hade talat om alla länder individuellt. Indien, Uzbekistan, Thailand, Vietnam, Sydkorea. Så hon kontaktade människor hon träffat under sina resor åt mig. Människor som kunde erbjuda mig arbete under mina resor och platser jag kunde bo på medan jag reste igenom. Och jag planerade därefter en rutt jag skulle resa. Lexi fixade de allra flesta ställena jag skulle bo på, bortsett från några hostel som jag skulle få ta längst vägen där jag hamnade. Och resan var fantastisk. Det tog ut en ny sida av mig som jag inte visste fanns. Jag talade med främlingar och försökte prata på de lokala språken. Jag försökte anamma deras kulturer och jag levde dag till dag. Från att sova på packade bussar till att hitchhika med främlingar som sen blev mina vänner. Jag bodde med en hel uppsjö av olika värdfamiljer och alla gav mig olika erfarenheter och lärde mig nya saker. Och jag är nu på väg till det sista boendet på min Asienresa innan min backpackingresa tar slut. Jag drog fram reseplaneraren som Lexi hade gjort åt mig flera månader tidigare. Och familjen jag nu skulle bo hos var en av de få som faktiskt krävde att jag skulle komma en specifik tid. De bodde i en isolerad by i bergskedjorna av Japan. Och de förväntade sig att jag skulle vara på plats en specifik dag och en specifik tid. Lexi hade aldrig själv bott hos den här familjen, men hon hade planerat att göra det. Men det blev aldrig av eftersom att hennes egen resa hade blivit förkortad på grund av personliga omständigheter. Hon hade däremot varit i kontakt med familjen genom en gemensam vän, eftersom att familjen själv talade väldigt lite engelska och de hade inte mycket tillgång till internet i byn. All information jag hade fått var namnet på byn och att jag skulle ta mig till mitten av torget i byn när jag kom fram. Där skulle jag träffa familjen och det var i princip det enda jag visste. Och det var det som gjorde det här så mycket mer spännande. Det var lite mystiskt. Jag visste också familjens namn, Nomura-familjen. Resan dit var lång och utmattande. Jag hade tagit en färja från Sydkorea till Honshu i Japan. Därifrån hade jag fått ta flera bussar innan jag slutligen hade fått ta en 30 minuters hike för en smal stig genom skogen. Som tur var så visste busschauffören exakt vart den här byn låg. För när jag klev av bussen
hade jag varit helt värdelös med bara min karta och väldigt begränsad språkkunskap. Så han hade pekat åt hållet jag skulle gå och det hade slutligen tagit mig till Wien. Men det var så värt det. Byn var vacker. Den är stor och är omringad med vacker grönska precis vid foten av ett berg. Husen var traditionella och när jag gick ner för gatorna var människor trevliga, nickade välkomnande och hälsade. Jag antar att de inte är vana med mycket besökare i den här lilla byn. Jag känner mig tursam att ens var en av de få som fick komma hit på besök och se den här platsen. Husen var traditionellt byggda av trä och lera. Vissa av husen hade stora, massiva trädörrar medan vissa hade de traditionella svängdörrarna. Jag gick runt i förundran längs gatorna och såg på när byborna utförde sina vardagliga sysslor. Efter en stund fick jag syn på statyn som stod i mitten av torget där jag hade blivit tillsagd att vänta på familjen. Jag gick fram för att inspektera statyn. När en tjej kom fram till mig, jag antar att hon var runt 20 år, och hon log brett. Finn, frågade hon, medan hon fokuserade på att uttala mitt namn korrekt. Ja, hej, svarade jag direkt. Är du från Nomura-familjen? Ja, ja, sa hon uppspelt. Välkommen, jag är Ren. Jag introducerade mig själv. Mitt namn är Finn. Tack så mycket för att ni har gått med på att ge mig husrum. Hennes engelska verkade väldigt bra. Och jag kände direkt en lättnad över att jag skulle kunna tala fritt med någon som kunde visa mig runt och berätta om platsen utan att det skulle vara en stor språkbarriär mellan oss. Det är ingen fara alls. Vi är väldigt uppspelta allihopa, svarade hon. Vill du följa med mig? Vi började gå och jag såg så mycket fram emot att se platsen jag skulle spendera den sista veckan av min semester på. På vägen mot hennes hus berättade Ren för mig att hennes familj inte talar engelska. Bortsett från hennes mamma som håller på att lära sig. Ren berättade att hon lärde sig engelska själv under tiden hon hade studerat i Kyoto. Medan jag gick mot hennes hus märkte jag hur husen blev större och större desto längre vi gick. Och också låg längre och längre ifrån varandra. Ren berättade då att hennes hus ligger en liten bit utanför byn. Och på ett fint sätt förklarar hon att vi nu är där de lite rikare familjerna bor. Så för att sammanfatta så ligger huset Ren och hennes familj bor i ungefär 20 minuter från torget. Och vägen dit var kantad av vacker grönska, överfylld av blommor och växter. Det var mer isolerat här än de andra husen nere i byn. Vilket jag var ganska glad över för att jag skulle få se hur det var att bo runt naturen och också kunna gå ner till byn om jag ville. Rens hus var vackert. Avancerad design var målad på toppen av väggarna och dörren var stor och gjord av trä. Träväggarna på det här huset såg ut att vara i bra skick. De såg nästan helt nya ut. Och att huset låg så isolerat och mitt i naturen gjorde det bara ännu mer vackert. Och jag kände verkligen att jag hade dragit en vinstlott här. Ren gick fram och öppnade ytterdörren och välkomnade mig in. Huset var uppdelat i två olika delar. Huvudutrymmet som bestod av köket och deras matsal. Och den andra delen bestod av deras sovrum och badrum. Och de här delarna av huset kopplades samman med en liten gångväg som gick utomhus där man kunde se den vackra trädgården de hade på sin innergård. I matsalsutrymmet hade de ett matbord som låg traditionellt nära marken och precis intill det låg köket. Sen fanns ett till rum som såg ut att innehålla flera instrument och slutligen ett altare längst inne i huset. Och på andra sidan, den lilla gångvägen som ledde över deras innergård var sovutrymmet. Den bestod av en lång korridor som kantades med traditionella svängdörrar och väggar som jag antog var gjorda av rispapper. Ren visade mig till mitt rum, det tredje rummet nedför korridoren. Mitt rum är simpelt. En madrass som ligger i hörnet av rummet och ett litet nattduksbord bredvid det. Och ett stort fönster som löper ut mot trädgården. Det såg ut ungefär som resten av huset. Väggarna och golvet var gjorda av trä. Jag ställde ner min resväska och började packa upp med detsamma för att sen gå och träffa resten av familjen. Jag träffade resten av Nomura-familjen över middag. Ren har en syster, Hina. Hon ser ut att vara ungefär 17 år och är väldigt blyg. Eller så kanske hon bara är blyg runt mig. Rens mamma
Seiko är väldigt gullig och snäll. Hon försökte använda den lilla engelskan hon lärt sig för att få mig att känna mig mer välkommen. Hon erbjöd mig mer mat än jag kunde hantera. Rens far däremot verkade mindre välkomnande. Han verkar vara en seriös man och talade bara direkt med sin fru under middagen efter att han kort hade nickat som ett hej. Men konstigt nog har jag blivit tillsagd att kalla honom Fader Nomura. Trots att jag inte hade förväntat mig att det var så han ville bli tilltalad, så gjorde de mig en stor tjänst av att ens låta mig bo här. Och det här kanske var ett sätt att visa respekt för honom på. Middagen för övrigt var underbar. Och jag började direkt känna mig bekväm i det här huset. Efter att vi hade ätit drog Ren mig åt sidan en bit bort från middagsbordet. Fint. Hon tog tag i min arm. Det sista sovrummet i korridoren, det är min farfars rum. Och det rummet är du inte tillåten att gå in i. Åh, okej, jag insåg inte ens att dina farföräldrar bodde här, svarade jag, eftersom att jag inte hade sett till dem än. Ja, det gör de, sa hon. Och du måste lova att du inte går in i det rummet, okej? Okej, jag tyckte det var lite skumt. Uppenbarligen kommer jag inte springa in i andras rum. Men jag nickade bara till svars och lovade att jag inte skulle gå in i rummet. Just nu kom jag precis tillbaka från en promenad genom byn. Det var ju Ren och jag som hade gått en liten sväng och hon hade berättat lite om byn och gett mig en snabb tour innan mörkret föll på för natten. Jag såg inte till någon av hennes familjemedlemmar när vi kom tillbaka från promenaden. Varken i korridoren utanför sovrummen eller i matsalen. Jag tackade Ren för dagen och sa åt henne att jag var utmattad och behövde gå och lägga mig. Och klev sen in på mitt rum för att lägga mig till sängs. Jag vaknar till ljudet av viskningar. Viskningen låter bestämd. Och jag kan inte avgöra vad det är som sägs. Jag tror viskningen är på japanesiska. Viskningen är snabb och upprepande. Och det låter nästan som att någon mässar någonting. Någon upprepar samma sak om och om igen. Jag sätter mig direkt upp i sängen och försöker kisa genom väggarna som leder ut i korridoren ur mitt rum. Och viskningarna kommer från korridoren. Och det låter nästan som att det är precis utanför mitt rum. Vem den är som står och viskar samma sak börjar öka takten. Samma fras om och om igen. Vad fan? Vad är det som pågår? Och helt plötsligt sluta viskningen. Jag sitter kvar i tystnad och väntar på att någonting mer ska hända. Då hör jag det. Fotsteg som låter som de kommer från änden av korridoren. Den passerar mitt rum och det låter som att den är på väg mot utgången av huset. Och precis när den passerar mitt rum så kan jag avgöra siluetten av personen genom rispappersväggarna. Den rörde sig snabbt. Konstigt. Jag reser mig direkt ur sängen och börjar gå mot dörren. Jag öppnar den sakta och sticker ut mitt huvud för att kolla vad det var. Jag kisar ut i den mörka korridoren framför mig. Den är helt tom. Jag ser mot den ena änden ingenting. Och sen mot den andra ingenting. Jag ska precis stänga igen dörren och gå och lägga mig igen. När jag ser ner mot golvet och märker blöta fotspår. Det ser ut som att de har kommit ända från rummet längst bort i korridoren som jag har blivit förbjuden från att gå in i. Och de leder ända bort till gångvägen som sen i sin tur leder ut. Jag ser tydligt hur vem den var som gjorde dem hade varit barfota. Eftersom att fototrycken är så tydliga så jag kan se varje tå. Jag blir nyfiken och börjar följa dem. Men precis när jag ska öppna dörren till den lilla gångvägen som leder mot ytterdörren så hör jag hur en dörr bakom mig vid sovrummen öppnas. Det är Ren som kliver ut. Ren, någon sprang just förbi mitt rum, stammar jag fram. Hon hyschar mig och säger, det är farmor i en viskning. Hon har problem under natten. Hon springer ner till byn och pappa måste alltid gå och hämta henne. Jag antog att hon menade att hon gick i sömnen eller någonting. Uppskrämd ber om ursäkt till Ren och går tillbaka till mitt sovrum. Den kalla morgonluften väcker mig dagen därpå. Och morgonsolen lyser in genom fönstret ovanför mig. Och jag sätter mig direkt upp i sängen. Jag hade ingen aning om vad klockan var just nu. Jag skulle kunna sovit i timmar efter den långa resan. Jag borde förmodligen kliva upp ur sängen och gå och se efter vad som händer. Jag rullar upp ur sängen och sätter mig på golvet bredvid min ryggsäck. Och letar efter någonting att ha på mig. Jag byter om och öppnar sovrumsdörren ute i korridoren. Jag är fortfarande uppskrämd över det som hände igår. Det var trots allt min första natt här. Så jag tänker inte ta upp det ytterligare och göra en stor grej av det. Jag går ut i korridoren och medan jag går
så får jag syn på fotstegen igen. Det är samma blöta fotspår jag hade sett under natten. Mitt hjärta slår ett extra slag och jag börjar skanna av vilken rutt de har tagit genom huset. Det här var annorlunda fotsteg än de jag såg igår. De var nu placerade på ett annat sätt än vad jag hade sett igår. Under natten hade jag sett dem leda från rummet i änden av korridoren utåt. Men istället för att leda ut så gick de här fotstegen rakt mot mitt sovrum. Jag följer dem och går tillbaka in i mitt rum och ser då två blöta fotspår vid änden av min säng. Rens farmor måste ha stått och kollat på mig medan jag sov. Jag bestämmer mig för att inte prata om fotstegen jag hittat i mitt rum från igår natt med Ren. Om de har en farmor med den här typen av problem så måste det vara väldigt svårt att kontrollera. Och de måste vara medvetna om att såna här saker händer. Och trots att jag var på helspänn efter vad som hände igår natt så är jag inte heller den typen som bara släpper någonting sånt här som att det aldrig hade hänt. Kalla det övertänkande. Men jag tänker alltid att det är någonting mer ondsint i gärningen. Även när det kanske inte ens är det. Det kanske inte ens kommer hända någonting mer. Ren ska ta mig runt byn den här morgonen. Och det är exakt lika vackert nu i morgonljuset som det hade varit igår när jag först kom. Bergstoppen glittrade av morgonsolen. Men trots det kändes någonting annorlunda idag. Det var människorna i byn. Igår när jag hade anlänt hade alla sett glada ut, nickat och hälsat vid min ankomst. Men idag såg de alla chockade ut, nästan rädda vid åsynen av mig. En man som jag tydligt kände igen från gårdagen eftersom att han hade vinkat, stirrade bara rakt på mig idag. Sen på Ren och sen tillbaka på mig, nästan som av rädsla. Sen vände han sig tillbaka om mot sin familj igen. Ren talade inte med någon i byn. Och ingen talade med henne. Och det kändes konstigt. Eftersom att i en by så här liten så känner väl alla oftast alla. Och alla brukar tala med varandra. Eller åtminstone borde väl Ren känna igen människorna runt om oss. Och i alla fall hälsa på dem. Men tydligen inte. Vi hade gått runt i ungefär en timme och bara pratat om allt möjligt. Särskilt mitt liv. Och hur det såg ut innan jag hade börjat resa runt. När en man plötsligt springer ut i sitt hus och tar tag i min arm. Han greppar hårt om mina axlar. Och han stirrar rakt in i mina ögon. Med en panikslagen blick. Han talar fort. Och hans ton är brådskande. Medan han sakta höjer rösten. Ren puttar direkt bort mannen hårt. Och jag är för chockad för att ens reagera. Hon säger en snabb mening tillbaka mot honom. Innan hon tar tag i min arm och leder mig bort därifrån. Han stannar kvar bredvid sitt hus men han fortsätter att skrika efter mig. Vad var det där? Vad sa han för någonting? Han försöker sälja dig någonting, sa Ren. Medan hon stirrade rakt fram och fortsatt leda mig bort från mannen. Sälja vad? Frågar jag chockat. Varför skulle han... Va? Var det där ens en affär? Det är ingenting, säger hon bryskt. Lite mer bestämd nu. Han försöker utnyttja dig eftersom att du är ny här. Vad fan, tänker jag för mig själv. Det var ett väldigt aggressivt sätt att försöka sälja någonting på. Och någonting med det hela kändes inte rätt. Det var den första interaktionen jag haft med någon från byn på hela dagen. Jag ser tillbaka mot mannen precis innan han försvinner från synhåll. Han sitter nu på knän, pekandes mot mig, medan han fortfarande skriker någonting. Vi har just kommit tillbaka från byn och jag börjar gå mot mitt rum för att jag ska hämta en bok jag vill visa den. Men när jag kliver in i korridoren som leder till sovrummen så får jag syn på fader Nomura längst ner i korridoren. Tillsammans med en väldigt gammal man, Rens farfar. Den gamle mannen ser skör ut och har några gråa hårstrån kvar på sitt huvud. Med trötta ögon. Och det ser ut som att fader Nomura håller på och hjälper honom tillbaka till sitt rum. Med en hand på hans axel och den andra håller han honom i handen. Fader Nomura ser upp mot mig. Och det gör farfan också. Fader Nomura skriker någonting åt mig på japanesiska. Och vevar med sin hand menandes mot utgången. Som att han ber mig att gå härifrån. Han verkar vara arg. Jag stannar i mitt fotsteg. Ska jag fortsätta mot mitt rum? Eller säger han bokstavligen åt mig att gå tillbaka var jag kom ifrån? Mina ögon växlar till farfan. Han stirrar på mig. Och hans ögon ser ut att vidgas.
Hans mun rör på sig som att han mumlar någonting. Men jag kan inte höra vad han faktiskt säger över den andra mannen skrikande. Inte för att jag skulle förstå japanesiska oavsett. Jag vänder mig om för att gå medan fader Nomuras röst blir argare. Och medan jag vänder mig om så höjer farfan rösten. Trots att det fortfarande är en hes viskning så upprepar han någonting. Han upprepar samma fras jag hörde utanför mitt rum igår natt. Om och om igen. Jag stänger dörren bakom mig och stirrar rakt ner i trädgården. Jag hade just blivit klar med att äta min middag. Bortsett från Ren och Seiko och det konstiga mötet med fader Nomura hade jag inte träffat någon annan från familjen idag. Middagen var lättsam, men väldigt god. Seiko fortsatt att tvinga ner mat på min tallrik genom hela middagen. Trots att jag inte orkade mer. Ren och jag åt i trädgården utanför huset. Medan vi satt och lärde Seiko engelska fraser. Det hade varit en ganska konstig dag. En random man hade börjat skrika på mig mitt på torget. Och fader Nomura hade också skrikit på mig. Men bortsett från det så hade det varit en väldigt trevlig dag. Men nu kan jag inte sova. Igår natt spelas om och om i mitt huvud. Och nu är jag nervös att om jag somnar så kommer någon komma in i mitt rum igen eller någonting. Jag har bara legat still här i flera timmar nu. Och jag har inte hört ett knyst utanför hittills. Men jag är fortfarande på helspänn. Min hjärna vägrar vara tyst. Mina tankar är till och med så högljudda. Så att jag först inte märker när någon sakta öppnar upp min dörr. Den öppnas väldigt långsamt. Någon står i korridoren och öppnar den försiktigt och tyst. Jag försöker att inte göra ifrån mig ett knyst. Jag är fastfrusen av skräck och jag stirrar mot dörrkarmen medan mer av mörkret från korridoren blir synligt. Det känns nästan som att mörkret utanför i korridoren flödar in i rummet medan den tar med sig mer rädsla och osäkerhet. Dörren är nu helt öppen, men jag ser ingen utanför. Jag hör ingenting, jag ser ingenting. Min dörr har bara öppnats och det var det. Jag rör mig inte. Jag ligger helt stilla i sängen, redo att göra ett språng om jag så skulle behöva. Men ingenting mer har hänt. Och den har nu varit öppen i några minuter. Jag samlar mod till mig och kliver upp ur sängen för att gå och stänga den. Men nyfikenheten tar övertaget när jag väl kommer fram till den. Och jag sticker försiktigt ut mitt huvud i korridoren för att se vem som hade öppnat min dörr. Först ser jag mot vänster och där finns ingenting annat än mörker. Men när jag ser mot höger så ser jag ett ljus i änden av korridoren. Det är ett svagt ljus som kommer från den öppna dörren som leder in till farföräldrarnas sovrum. Från vart jag står ser jag inte bra in i rummet eftersom att det ligger längs med väggen. Och ljuset som svagt lyser upp rummet är uppenbart från levande ljus eftersom att det flimrar fram och tillbaka. Jag tänker, fan ta det här. Medan jag börjar stänga min dörr. Och då märker jag det. Ännu en gång blöta fotspår på golvet. De leder från farföräldrarnas sovrum till mitt och sen tillbaka. Hade farmor kommit till mitt rum, öppnat min dörr och sen gått tillbaka igen? Jag var så chockad och förvirrad så jag först inte ens hade märkt det. Väggen mitt emot farföräldrarnas sovrum var svagt upplyst från reflektionen av ljuset. Och jag kunde nu se en skugga på väggen som från någon som stod inne i rummet. Det var skuggan av en figur, en person ståendes precis in till öppningen av rummet. Den bara stod där, helt stilla. Och det kändes som att den var vänd mot korridoren. Allt jag kunde avgöra var att någon faktiskt stod där. Precis så långt in i rummet att jag inte kunde få syn på den. Men jag kunde avgöra att den var där. Väntade den på att jag skulle komma och utreda saken? Vet den om att jag kan se den? Den stod så jävla stilla. Jag bestämde mig för att sakta stänga dörren och gå tillbaka till sängen. Klockan är ungefär 3 på natten nu och jag har fortfarande inte somnat. Och jag tror inte att jag kommer göra det heller. Jag vaknar med ett ryck och det är morgon. Jag vet inte vad klockan är. Men jag sätter mig fort upp i sängen. I panik så ser jag mig om i mitt nu soldränkta rum. Min dörr är stängd och min väska ser ut att vara orörd. Wow, jag är tacksam för det. Trots att jag är livrädd nu. Jag är livrädd för vad som hände igår natt. Fan, jag är till och med rädd för att kliva upp ur sängen vid det här laget. I natt dock tänker jag placera min telefon i korridoren och spela in vad som försiggår i det här huset under natten.
Jag måste gömma den bra så att de inte får syn på den. Och dagen efter kommer jag äntligen få veta vad det faktiskt är som hände här. Okej, så här är min plan. Först ska jag säga åt Ren att jag vill gå ensam och utforska byn idag. Men jag ska inte faktiskt utforska byn. Jag tänker hajka ner till platsen där busschauffören hade släppt av mig. Och sen hoppas att det finns en busshållplats med någon slags tidtabell där. Jag hade försökt att hitta tidtabellen till bussen som går härifrån på min mobil. Men jag kunde inte hitta någon information överhuvudtaget. Jag är så rädd just nu. Och det känns som att det skulle bli bättre om jag visste att jag faktiskt kunde ta mig härifrån om saker blev värre. Hittills hade Nomura-familjen inte varit någonting annat än vänlig hos mig. Eller ja, Ren och Saeko hade varit det. Men jag kände fortfarande att jag behövde en utgångsstrategi här. Bara utifall jag skulle behöva den. Jag vill inte tala om för Ren vart jag faktiskt skulle gå. För att en del av mig faktiskt inte 100% litade på henne. Jag vill inte att hon skulle bli misstänksam mot mig. Min andra plan. Mobilen. Jag laddade ner en app på min telefon som ska kunna filma under natten. Jag tror den är gjord för föräldrar som vill hålla koll på sina spädbarn och att de sover bra genom natten. Jag tänker gömma min mobil någonstans där familjen inte kan få syn på den. Och på morgonen kolla igenom vad som händer här under natten. Och om jag ser någonting jag inte tycker om, då drar jag härifrån. Jag är nästan vid busshållplatsen nu. Tidigare hade jag ätit frukost med Ren och Saeko. Och sen sagt åt dem att jag ville gå ner till byn ensam idag. Ren hade först insisterat att hon skulle följa med mig. Men jag hade försäkrat mig om att det var okej. Och att det skulle gå bra och att jag behövde en dag för mig själv. Min promenad genom byn hade varit liknande gårdagens. Ingen log mot mig. Ingen verkade ens vilja veta av mig. Den enda skillnaden var att ingen ville sälja någonting till mig idag. Jag nådde botten på kullen. Och det var ungefär 45 minuter sedan jag gick från familjen Nomuras hus. Och jag hade gått snabbt. Jag såg den rostiga gamla skylten där bussen först hade släppt av mig. Och gick snabbt fram till den. Jag kisade mina ögon för att kunna läsa vad som stod på den. Och till min besvikelse såg jag bara 2 tider den avgick. Båda dagarna var på samma dag jag hade anlänt. Nästa buss härifrån gick den dagen jag från början hade tänkt ge mig av hur som helst. Så det här hade inte tjänat någonting till. Det fanns inga bussar bort från den här platsen på flera dagar. Och jag bad att jag inte skulle behöva en. Mätt som vanligt satt jag mig ner på min säng efter middagen. Bortsett från att ta reda på att bussarna inte gick från det här stället hade det varit en händelsefattig dag. Men jag såg inte fram emot natten. Jag öppnade upp inspelningsappen, satt min telefon på tyst läge och sänkte ljusstyrkan. Jag vill verkligen inte att den ska bli upptäckt. Jag tänker vänta tills alla 100% har gått och lagt sig innan jag lämnar mitt rum. När det hade varit tyst i en timme så bestämde jag mig för att det var dags. Jag klev försiktigt upp ur sängen och tippade fram till dörren. Jag öppnade den sakta och kollade åt båda hållen i korridoren. Det var helt tomt. Och jag visste exakt vart jag skulle placera mobilen för natten. Det fanns en pelare vid slutet av korridoren. Där jag skulle kunna luta den mot träet i taket. Så att den skulle ha en syn över hela korridoren. Jag smög ner för korridoren. Och passerade alla sovrummen. Inkluderat farföräldrarnas sovrum. Så lätt jag kunde hävde jag mig upp på bjälken i taket. Och placerade min telefon. Perfekt. Jag sänkte sakta mig själv ner till marken och tänkte att jag var stolt över mig själv för att jag hade lyckats göra det här så tystlåtet. Men precis då öppnades farföräldrarnas sovrumsdörr upp. Jag frös till. Jag är precis bortom dörren till rummet vid slutet av korridoren. Jag rör mig inte ur fläcken och jag hoppas bara att jag inte har blivit sedd. Fader Nomura och Seiko kliver sakta ut i rummet medan de stänger dörren djupt inne i en diskussion. De ser inte mig och de går med en snabb takt ner för hela korridoren tills de svänger av vid änden in i köksområdet. Det där var så nära. Men nu öppnades dörren de hade gått ut från ännu en gång på andra sidan korridoren. De kommer tillbaka. Shit, jag har inget annat val. Det enda stället jag kan ta mig till och gömma mig på fort nog är farföräldrarnas rum. Jag öppnar snabbt dörren, glider försiktigt in
och stänger den bakom mig. Jag hinner göra detta precis innan de kommer in i korridoren igen. Trappor. Det är vad jag ser när jag kliver in i rummet. En trappa som leder neråt. Det här är inte bara något vanligt sovrum. Och vid änden av varje trappsteg neråt står ett tänt stearinljus. Jag kan inte se vad som finns vid slutet av trappan. Men fader Nomura och Seikos röster blir nu högre. De närmar sig rummet. Jag hör deras fotsteg bli högre och högre. Deras sänkta röster är nu precis utanför dörren. Och jag rör mig ner för trapporna så ljudlöst jag bara kan. Jag finner mig i ett rum med två olika svängdörrar. Ingenting annat. Bara en liten sektion som ser ut som en fyrkant. Med två traditionella svängdörrar på väggen mitt emot mig. Ingenstans att gömma mig. Jag måste välja en dörr här nere. Jag stirrar på dem båda. Och då får jag syn på rörelse innanför den ena. En skugga som rör sig långsamt in i det dova ljuset. Mitt val är därför gjort åt mig. Jag tar dörren till vänster. Öppnar den försiktigt och sen stänger den bakom mig. Jag sväljs direkt av kompakt mörker. Skakandes pressar jag mig upp mot dörren jag just klivit in i. Jag hör fader Nomura, Saeko, medan hon tar sig ner för trappan. Rummet jag hade valt är totalt mörkerlagt. Jag försöker att skanna av det för någonting att gömma mig bakom utifall de skulle komma in här. Men jag ser ingenting runt mig. Jag vill inte gå längre in i rummet då jag inte vet vad som väntar mig här inne. Och det kan ligga någonting i vägen som jag skulle råka falla över. Så jag står bara still och håller andan istället. Fader Nomura och Seiko har precis nått det sista fotsteget av trappan. Men till min lättnad så hör jag deras konversation och röster fortsätta in i det rummet jag inte valde. Och jag hör sen dörren svänga igen bakom dem. Jag står fortfarande fastfrusen och jag vill vänta en sekund innan jag gör mitt move. Men jag kan fortfarande höra någonting. Någonting bakom mig. Inte längre stört av ljudet av deras talande. Jag kan nu höra någonting som är i rummet med mig. Jag hör långsamma, tysta andetag. Andfådda, raspiga, kämpande andetag bakom mig i mörkret. Och varje andetag låter som att det är fullt av smärta. Jag bestämmer mig för att inte ta reda på vad eller vem det är som är bakom mig i mörkret. Och utan en andra tanke öppnar jag dörren, stänger den bakom mig och springer upp för trapporna genom korridoren in i mitt rum. Jag försökte hålla mig vaken efter vad som hände, men jag var alldeles för utmattad av adrenalinet. Och jag måste ha somnat strax efter att jag smög in i farföräldrarnas rum. Jag är bortom rädd nu. Jag försöker övertala mig själv att det finns en logisk förklaring till det jag hörde och såg igår natt. Och att det kanske bara var en av farföräldrarna som låg och sov där inne. Men jag kunde inte övertala mig själv om att det jag hörde hade varit normalt. Någonting med det gjorde mig skräckslagen. Det fick mig att känna mig kall i hela kroppen. Varje andetag hade varit så smärtsamt, fullt av lidande. Jag kunde nästan känna smärtan själv. Och om jag hade varit i rummet där farföräldrarna var, vad hade jag sett genom skärmdörren i det andra? Det är någonting som händer i det här huset. Och jag vill ta reda på vad. Så jag gick för att ta tillbaka min mobil som låg kvar i korridoren. Till och med i morgonsolen så var det nästan omöjligt att få syn på den där jag hade gömt den. Jag hade gömt den bra. Och jag gick snabbt dit för att ta tillbaka den. Och sen tillbaka till mitt rum för att kolla igenom nattens videoinspelning. Jag skimmade snabbt igenom inspelningen. Och det gröna, ljusa filtret som var night vision fick inspelningen att se ännu mer läskig ut än vad den faktiskt var. Skuggor dansade i korridoren medan månen rörde sig över natthimlen. Fader Nomura och Seiko lämnade farföräldrarnas rum sent på natten. De gick tillbaka till sitt rum och ingenting var utom det vanliga en stund. Men när jag nådde 3:45 på inspelningen började jag se rörelse. Samtidigt öppnade sig alla sovrumsdörrarna. Alla förutom min och farföräldrarnas. I synk kliver alla familjemedlemmarna ut i korridoren. Och längst bort från kameran ser jag hur Hina börjar gå. När hon passerar Ren så sluter Ren upp vid hennes sida. Och de går i samma takt. Sen följer föräldrarna efter och gör detsamma. Ingen verkar tala med varandra eller röra en min. De samlas runt farföräldrarnas rum. Fader Nomura
öppnar dörren och de alla kliver in. Sen stängs dörren bakom dem. Jag fortsätter spola fram och stannar vid 4:40 när det sker ny rörelse i korridoren. Dörren till farföräldrarnas sovrum öppnas. Familjen kliver ut i exakt samma ordning som de hade klivit in. Systrarna sida vid sida och föräldrarna bakom dem också sida vid sida. Fader Nomura stänger dörren bakom dem och de går nu mot mitt rum. De alla samlas kring öppningen av mitt rum och allas munnar rör nu på sig som att de mässar på någonting. De står blickstilla utanför min dörr och stirrar på den i exakt 23 minuter. Fader Nomura är den första som rör sig. Han öppnar min dörr sakta och försiktigt kliver hela familjen in i mitt rum, helt i synk. Dörren stängs bakom dem och mitt hjärta slår så hårt just nu. Vad fan gjorde de här inne? Jag kollar runt i mitt rum och ingenting ser ut att vara ur sin plats. Jag känner runt på min kropp och ingenting känns annorlunda. Jag spolar fram. Exakt 23 minuter senare, igen, öppnas min sovrumsdörr. De kliver ut och går sedan sina skilda vägar. Alla går tillbaka till sina sovrum igen och stänger dörrarna efter dem, exakt samtidigt. Jag drar nu. Jag vet inte vart jag ska dra. Jag kanske söker skydd i en annan by. Eller jag kanske ger mig ut i vildmarken. Jag vet inte, jag måste bara ta mig härifrån nu. Jag packar snabbt ihop mina saker och öppnar min dörr för att dra. Och ser då hur Ren står på andra sidan min dörr. Finn, säger hon, med nervös uppsyn. Medan hon skannar av mig och ser att jag håller i min ryggsäck. Vart ska du? Muttrar jag fram. Jag ska tvätta. Jag vet inte varför jag sa det, men det funkar. Finn, svarar hon lugnt. Fader vill prata med dig inne i matsalen. Varför? Mitt hjärta slår så hårt nu. Jag funderar på att bara börja springa istället. Han vill tala om någonting med dig. Han vet att du var i farföräldrarnas rum igår natt. Och där har vi nått slutet på del 1 av den här serien och även dagens storytime. Jag hoppas att ni tycker den är spännande. Den kommer bara bli mer och mer spännande framöver. Som sagt, vi får se om det blir del 2, del 3 eller om jag får in hela nästa gång. Jag vill påminna er om att ni får vara med och välja sminkning i videosarna. Det var några av er som bad om solnedgång. Så här har vi en solnedgångssminkning. Vill man kommentera vad man önskar för sminkning så är det bara att göra det under här. Glöm nu inte bort att prenumerera på kanalen, gilla jättegärna videon och kommentera någonting kul. Så ses vi nästa gång. Hejdå! This is a man. This is a man. This is a man.